Ja, Stefan Berg heter jag alltså, och jag är chef för affärsutvecklingen på Magnolia Bostad. Och den här tjänsten tillträdde jag i november förra året, så det känns jättespännande att stå här för första gången och presentera bolaget för er. Magnolia Bostad. Jag tänkte börja med en liten återblick hur vår resa som bolag har varit, hur vi har utvecklats. Vi startade 2009 och sedan dess så har vi gått från att vara en mindre spelare som köpte mark för att utveckla bostäder. Och vi var onoterade och vi gjorde ganska små affärer till att börja med. Men under den här resans gång så har vi gått vidare till att göra lite större hus och till att bli en bostadsutvecklare. Och idag så är vi en samhällsutvecklare snarare. Och vad vi menar med det är att vi har kapaciteten och projekt i vår portfölj där vi i princip bygger hela stadsdelar. Och vi har gått från att bara bygga bostäder till att även bygga hotell, vårdboenden med mera. Det har varit en lång resa och den har varit jätterolig, och idag så är vi noterade på First North, men målsättningen är såklart att komma vidare till huvudlistan inom kort. Det pratas ju ganska mycket om bostadsmarknaden i media och det är ganska svajig marknad på många sätt. Men vi hade ett jättebra resultat under 2017. Vi hade vårt starkaste Q4. Och vi fortsatte här under Q1 med ett mycket bra resultat. Vi lyckades bland annat sälja ett projekt i södra Sverige, i Arlöv, med 275 lägenheter. Vi sålde ett projekt i Visby, ett vårdboende. Och vi sålde två fastigheter utanför Stockholm som var lite kassaflödesfastigheter där vi renodlar vår verksamhet. Men vi även då lyckats skapa väldigt fina vinster i de projekten. Som ni kan se på kartan så har vi en väldigt stor geografisk spridning. Vi finns på de flesta orter. Och några andra saker som vi tycker att vi vill lyfta fram nu på senare tid som vi har gjort är att vi har ingått ett stort samarbetsavtal med Skanska. Och det hör ihop med att vi har gått över och jobbar med de här stora stadsutvecklingsprojekten. Det går helt enkelt utan att ha en samarbetspartner. Det är så komplext. Så vi behöver jobba på ett annat sätt där. Och det är också roligt att vi står just i Göteborg. Därför att vi har som målsättning i år att öppna vårt tredje kontor. Vi finns i Stockholm, Helsingborg. Och målet är att öppna ett kontor i Göteborg här under året. Då tänkte jag hoppa in här och prata lite kvartalets siffror. Som vi ser här så gjorde vi ett resultat på 80 miljoner. Att sätta i relation till samma kvartal förra med jämförande år, alltså 2017, så gjorde vi -3. Rent generellt så brukar första kvartalet vara något svagare i resultat. Men som sagt, 80 miljoner levererade vi. Vi har en rörelseresultat på 113. Det består av de projekten som Stefan precis pratade om. Vi gjorde två riktiga projektavräkningar och två stycken fastighetsförsäljningar. Det övriga på resultaträkningen ligger i linje med förväntan, centraladministration. Vi har även ett givet resultat som är negativt men också som ligger i vår förväntansbild. Som leder oss ner då till ett resultat på 80. Att notera att vi gjorde 333 stycken produktionsstarter. Det är en väldigt bra siffra. Det som inte framgår här men är att vi under det här kvartalet har 40 bindande försäljningar i våra bostadsrätter. De är inte vinstavräknade än, men också det är en bra siffra. Och speciellt när man tittar på de här siffrorna i jämförelse med de andra rapporter från utvecklingsbolagen som har kommit, så känner vi oss väldigt, väldigt stolta över det här kvartalet. Och det är en bra uppföljning på det fjärde kvartalet som också var väldigt, väldigt stabilt och starkt. Om man hoppar över och tittar in lite grann på finansiella ställningen. Jag brukar förklara vår balansräkning som man ser till höger här, bara för att förstå vad komponenterna ligger i balansräkningen. Så har vi en kassa per Q1
på 442 miljoner. Det som är, sticker ut som är, jag tycker är en väldigt viktig poäng att förstå kring vår balansräkning, det är just fordringar på köpare. Det är alltså de projekt vi har sålt historiskt som här är de kontanta medel som kommer när projekten är klara. Alltså vinsten i projektet kommer när huset är färdigt. Det tar ungefär 3 år att ta fram eller producera huset. Och vi har alltså ungefär 1,5 miljarder i fordringar som ungefär inom 3 år kommer rinna in på vårt bankkonto. Så det är väldigt stora volymer och det är väldigt mycket pengar som kommer komma de närmaste åren. Och 470 miljoner av det här ser vi kommer komma oss till handa inom 1 år. Så det här är verkligen, liksom, nu har vi kommit så långt i vår produktion. Vi har produktionsstartat så mycket lägenhet att det är nu vi börjar se bära frukt på de projekt som vi gjorde för ungefär 3 år sedan. Utöver det har vi våra exploateringsfastigheter, det är alltså vår byggrättsportfölj. Och sen har vi övrigt då på balansräkningen, här har vi lite givresultat, lite fordringar på intressebolag. Skuldsidan har vi ungefär 2 miljarder i räntebärande skulder, varav ungefär 1,1 miljoner i obligationslån. Den andra delen är till stor del för att finansiera vissa projekt och ett eget kapital på 1,2-1,3 miljarder. Tittar man på utvecklingen på vår tillgångssida på balansomslutningen så ser man att vi har från 14 fram till 17 haft en stigande balansräkning. Alltså vi har expanderat både vår byggrättsportfölj men framförallt även då de här fordringarna som ligger på balansräkningen som gör att balansräkningen då expanderar. Vi har då samtidigt haft resultat med oss. Vi har haft en soliditet som, ja, den är lägre än 2015 men den har legat på en bra nivå. Vi ligger på 34,5% idag. Så att det är ju det här nyckeltalet tillsammans som vi tittar på väldigt mycket, att soliditeten hänger med oss. Lite är kanske besvärlig bild, men jag tycker den är viktig att förstå för att förstå vår affärsmodell eller vårt kassaflöde. Här är alltså en väldigt översiktlig modell för att beskriva hur kassaflödet och resultatet hänger med varandra. Det man kan se är den gula linjen som ligger lite nedanför är kassaflödet. Nu blir de väldigt lika, eller vad kan det vara, lite orangeare. Och den gula är resultat. Och det vi gör är att vi har vissa utflöden i början på ett projekt innan vi hinner tillträda projektet. Det är lite arkitektkostnader och andra konsultkostnader. Fram till vi förvärvar projektet, vi köper marken. Ganska samtidigt som vi har förvärvat marken så har vi ju tidigare inlett ett samarbete med någon köpare av projektet. Så ganska omgående så säljer vi projektet och får en resultatavräkning. Någon månad efteråt så får vi då, vi säljer i princip alla våra projekt med en modell som kallas forward funding. Alltså vi får betalt för alla kostnader vi har lagt ner. Vilket gör att vårt kassaflöde då går upp och vi blir kassaflödesneutrala. Lite positivt för att vi har en viss fakturering löpande under projektet. Men det jag vill komma till som är det viktiga i den här modellen, det är att se att vinstavräkningen, resultatavräkning, den kommer vid markförvärvet. Ungefär 3 år senare får vi betalningen. Så att, och den är då på samma nivå som vinstavräkning. Så att det är en 3 års tvångssparande i vår modell. Och det är det som föregående sida då påvisar, att det är de här 1,5 miljarderna som tickar in. Det är den här modellen som ligger bakom. Tror du? Ska jag ta den? Ja, om man tittar då på våran portfölj som Fredrik nämnde här, så har vi i liksom kommande projekt i våran byggrättsportfölj som vi kallar den nästan 16 000 boenden. Det här gör att vi är nästan lika stora som de största spelarna, JM och motsvarande. Och ni kan se volymerna här, vad vi sålde under Q1, 333 boenden. Och vi har ungefär 6 000 boenden. När jag säger boenden så kan det vara hyresrätter, men det kan också vara vårdboenden eller andra hotellrum eller motsvarande boendeformer. Så där ser ni storleken som ni kan jämföra med andra bolag i den här branschen. Och hur ser då vår affärsmodell ut om man tittar lite noggrannare på den? Jo, vi har flera ben att stå på.
bostäderna, och då framförallt hyresrätten, är vår så att säga grundaffär. Men vi har även hotell som vi siktar på att göra ett eller två stycken per år. Vi bygger vårdboenden och vi kan även göra studentboenden då. Och det här gör att vi har möjlighet att utveckla de här stora stadsdelarna. Och som sagt, byggrättsportföljen, det är grunden i vår organisation. Men medarbetarna, självklart jätteviktigt. För jag menar, det kräver mycket resurser och kunskap för att kunna driva igenom detaljplaner, handla upp stora byggprojekt och så vidare. Så vi har cirka 75 personer i företaget idag. Och nyckeln här, jag menar, vi försöker hålla så låg risk som möjligt i vår affärsmodell. När det kommer till kostnadssidan så är det löpande, så är det då vår personalkostnad och räntorna i princip som är de stora utgifterna. Men om vi tittar på kostnaderna i själva projekten, då minimerar vi den risken genom att alltid försöka handla upp projekten på totalentreprenader, försöka hålla det priset fast. Vi kör i princip bara nyproduktion. Det är mycket lägre risk att bygga ett helt nytt hus från grunden än att försöka bygga om ett gammalt hus. Och vi sprider det mellan flera olika byggbolag och så vidare. Intäktssidan så säljer vi våra projekt väldigt tidigt. Jag menar, vi tar helhetsansvaret hela vägen tills huset är byggt och övergår till den långsiktiga ägaren. Men ofta så har vi redan sålt projektet långt innan vi börjar bygga. Vi har lite kapital som behöver jobba i projekten med den forward funding-modellen som Fredrik beskrev, där den slutliga tagaren till våra hus betalar för byggkostnaden löpande. Vi har en stark kassa och vi har bra tillgång på kapital. Så för att sammanfatta det, vi är en samhällsutvecklare, vi har en väldigt stabil affärsmodell och vi tycker att vi har hittat ett väldigt bra sätt att jobba för att kontrollera våra risker. Och om man bara tittar på det här, den vanligaste frågan som jag får, det är: men vad är det som skiljer er från andra i er bransch, andra bostadsutvecklare eller fastighetsutvecklare? Jag skulle säga att det är att vi från början har fokuserat på hyresrätter. Medan de flesta andra bostadsutvecklare har fokuserat helt och hållet, eller nästan helt och hållet, på bostadsrätter. Och jag tycker att det visar sig jättebra nu när det blir lite svajigt. Att när vi har utgått från hyresrättskalkylen, då kan vi bara tuffa på. Vi har två jättefina kvartal bakom oss. Och vår affärsmodell, den fortsätter att funka alldeles utmärkt även när det blir lite svajigt som det har varit nu på sista tiden. Så framåt då. Ja, som jag nämnde tidigare, vi har som målsättning att öppna kontor i Göteborg. Om man tittar på prognoser med bostadsbyggandet och behoven och så vidare, så ja, även om liksom prognoserna skrivs ner lite grann, så just Göteborg, där tror man fortfarande att behovet kommer öka ännu mer. Så det faller sig ganska naturligt för oss som ett nästa steg att öppna kontor här. Vi fortsätter att fokusera på långsiktiga samarbeten med våra partners. Det är både byggbolag och köparna till våra fastigheter vi menar där. Och vi satsar på våra hyresrätter, vårdboenden och hotell. Har du någonting du vill tillägga där, Fredrik? Nej, jättegärna frågor. Frågor. Ja, men då är ni båda välkomna hit över till mig. Tack så mycket för presentationen. En applåd, precis. Jag har först en lite sådär helt apropå fråga. Varför heter ni Magnolia Bostad? Det kommer från en av grundarna, han som är styrelseordförande, Fredrik Holmström. Exakt varför det är Magnolia, men han hade magnoliaträd på ett hus han hade. Och jag tror det är därifrån Magnolia-namnet kommer. Men är det inte så ni sätter ett träd i varje projekt eller sådär? Nej, vi har en väldigt fin magnoliatavla i entrén. Kan ni tala om för publiken som sitter här, varför ska man gå in i byggsektorn och in i er nu?
Ja, alltså behovet av bostäder i Sverige, det är ju fortsatt väldigt stort. Om man tittar på liksom Boverket och SCBs prognoser för vad behovet är, så bedömer de att det behövs ungefär 80 000 nya bostäder årligen de kommande åren. Och produktionstakten som spås nu, den har gått ner lite nu också med det som har hänt på marknaden. Och som det ser ut nu så ligger produktionstakten snarare runt 55-60 000 lägenheter per år. Så det finns fortfarande en stor spread mellan behovet som bedöms och hur mycket som faktiskt byggs. Och jag tycker att vårt sätt att tänka och vår modell att liksom bygga hyresrätter, som jag tycker har varit väldigt eftersatt under en lång tid, den visar sig funka väldigt bra och ha betydligt lägre risk än konkurrenterna. Men vi pratade ju i höstas lite grann, och då var det ju inte så kul läge och sådär. Hur ser ni på läget nu jämfört med i höstas, och var det den stora snackisen? Var är vi nu? Ja, men det är ju fortfarande ganska mycket rubriker kring bostadsbyggandet, och framförallt kring hur bostadsrätterna, att det kommer bli, att det finns mer och mer osålt, att det är mer nyproduktion som tar längre tid att sälja. De rubrikerna är ju fortfarande där. Skillnaden mot i höstas är ju, som jag känner väl, att kapitalmarknaden är lite stabilare. Vi gick ut och tappade en av våra obligationer här under, efter jul här under mars, tog vi in 200 miljoner. Vilket också är ett kvitto på att man tror på vår affärsmodell. Och det hade inte kunnat gå att göra till exempel i sen november, december. Så att man kan ändå känna att kapitalmarknaden har väl på något sätt lite stabiliserat sig och ser ändå en framtid i de här bolagen. Även fall kanske vi är de enda som varit ute på kapitalmarknaden ändå. Men det är ändå en viss trygghet i det. Det är någon slags skrämseleffekt som har avtagit, eller vad tänker ni? Ja, lite. Men sen samtidigt så i Q1 nu så kommer det väldigt, de flesta kommer ut med ganska svaga rapporter. Mm. Vilket spär ju på den journalistik nu som man ser kring hela bostadssektorn. Jag tycker vår rapport kom ut väldigt bra, så att jag tycker vi går emot de flesta andra just nu. Mm-hmm. Och ni ingick det här samarbetsavtalet med Skanska, det verkar ni väldigt nöjda med. Jag blev lite intresserad, för jag läste att det är innovativt och ett nytt sätt att arbeta. På vilket sätt innovativt? Ja, alltså när man bygger liksom riktigt stora områden, hela städer, ja, men då måste man tänka infrastruktur, man måste tänka nytt med miljö, man måste tänka liksom mycket mer noggrant hur man planerar för att kunna genomföra det på ett effektivt sätt. Och det här är liksom en plattform som vi kommer skapa ihop med dem, där vi jobbar tillsammans i ett väldigt tidigt skede. Jag tror just det här som Stefan säger, tidiga skedet är det som också är lite innovativt, att vi så här långt i förväg inleder med Skanska då att inleda samarbetet. Och det är just det som blir det innovativa, att vi sätter projektet så långt före, redan innan vi är i detaljplaneskedet, just för att när vi hamnar i detaljplan så har vi redan mejslat fram hur det här ska fungera, samarbetet. Och på det sättet sparar vi antagligen väldigt mycket pengar, men även väldigt mycket tid i en process som är ganska utdragen. Mm. Men ni säger också att ni ska då bidra till ekonomisk, social och miljömässig hållbarhet. Det låter ju jättefint, men nu vill man ju höra vad ligger bakom de orden. Vad kan det vara? Ja, alltså vi har ju alltid ambitionen att ha minst miljöbyggnad silver på alla hus som vi bygger. Du kanske får förklara det lite mer. Det finns ju ett flertal olika klassningar på miljöaspekten när man bygger hus. Och det är helt enkelt att man väljer en av dem som styrmedel för att få hjälp med allt man ska tänka på för att uppnå ett miljömässigt bra hus. Men när vi pratar hållbarhet och miljö så är det inte bara miljöklassning på huset och så. Vi tänker social hållbarhet. Vi har till exempel ett stort engagemang där vi sponsrar tjejfotboll. Och det är liksom, ska det bli bra bostadsområden som blir attraktiva att bo i, ja, men då behöver vi även ha liksom ett bra samhälle och ett bra socialt sammanhållet samhälle. Som är som en helhetssyn, om man ja, säger. Precis. Ja, precis.
Och så får man ju väga in också att det här med vår aspekt som samhällsutvecklat, det är ju inte bara hyreslägenheter, utan det kommer ju bli den här mixen av, som vi ser i de här stora områdena, med både bostadsrätt och hyreslägenhet, men även att vi får in vårdboenden, det kommer vara någon skola, så att man får en fungerande samhälle, minisamhälle, eller som i det här fallet är det 3000 lägenheter som ska produceras. Då behövs det liksom ett helhetstänk i det hela, och det är det vi försöker knyta ihop här. Finns det några sätt som det här, jag menar, det låter väldigt fint det här samarbetet, finns det några sätt som det kommer gynna människorna här i rummet? Ja, självklart. Ju bättre hus vi bygger och ju bättre samhälle vi bygger, desto mer avkastning finns det att hämta. Jag menar, de som köper våra projekt är ju ofta väldigt långsiktiga pengar, pensionskapital, som vill äga de här fastigheterna under lång tid. Och ju bättre samhället går, desto mer pengar kommer det finnas i våra pensionssystem och desto fler projekt kan vi producera. Hurra! Härligt, högre pension dessutom. Sen så kommer ni till stan, vad kul! Vad kommer vi att se av er här framöver? Ja, det återstår ju att se vad vi kommer att se, men det är ju att vi vill ju få en närvaro här, för vi ser att det är en väldigt viktig marknad att vara på. Och det har ni inte tänkt på förrän nu? Jo, eller? Vi har haft det som ambition. Mm. Sen är vi har ju vuxit väldigt kraftigt, och det är inte så att vi inte har vuxit på de marknader där vi är i, men vi känner att för att få den här spreaden som vi vill ha, och det här har vi identifierat det här som en marknad som vi behöver vara på. Sen är det att du ska hinna med och sätta allting på plats. Nu känner vi att vi har den organisation vi behöver ha för att även kunna expandera hitåt. Och vad kan man säga om er som spelare på marknaden? Hur små, hur stora är ni? Ja, om man nu tittar på hyresrätterna, det här är vi ju en stor aktör, men om man skulle jämföra bara antal produktionsstarter så låg vi på en 2200-2300 förra året, och det är en ganska hög nivå. JM brukar takta på runt 3000, och vi har ju som ambition att komma upp i de nivåerna, så att vi blir en av de större utvecklarna. Och när vi väl lägger in vårdboenden, där är vi kanske den största utvecklaren på just vårdboenden, och sen med hotellen. Så det är klart, vi blir en stor aktör, men det är lite så vi opererar. Vi opererar med väldigt stora kvantiteter när vi gör dem. Vi gör ju dem också inte på jättehöga marginaler som bostadsrättsutvecklarna då gör. Just det, så då måste ni få upp volymen då. Precis. Mm. Men du kan ju jämföra då, om det finns en byggtakt på ungefär 60 000 lägenheter per år i Sverige och vi siktar på 3 000. Det är ju bara att räkna baklänges, så det är ju ungefär 5% av marknaden som vi skulle stå för. Så det är ju ganska stort, och då har vi inte räknat med hotell och vårdboende och sådana rundvis. Mm. Har vi någon fråga från publiken? Ja, där. Hej. Han upplever att marknaden har straffat er hårt. Aktien har gått ner något väldigt. Varför ser det ut så, om det är så här bra som ni har visat innan? Ja, men det ena är väl, faller ju nu hög, men vi följer från, det var en ganska hög marknadsvärdering på alla utvecklingsbolag när det stod som högst. Så då blir det naturligt att det kan bli en fallhöjd. Sen kanske vi åkte med lite grann upp i bostadsrättsutvecklingsbolagens värdering, och har väl åkt med dem ner. Sen om vi är rätt värderade eller inte, det blir ju aktiemarknaden som får göra den värderingen. Vi själva, vi känner att vi som bolag är betydligt starkare nu på alla de aspekter som här nere i hörnet tryckte på, än vad vi var 2016, och vi har en lägre kurs nu, men vi som bolag är betydligt stabilare. Mm. Där ser man. Men man tänker, för att jag har varit lite i andra sammanhang i byggbranschen, och då pratar man om att, alltså, marknaden har ju varit, det är så lätt att göra rubriker kring att det tar så mycket längre tid att sälja, men de menar marknaden har varit totalt dopad, alltså nu går vi tillbaka till någon slags normal nivå. Vad säger ni om det? Så kan man säga det.
Vad som är normalt och inte, det kan ju alltid diskuteras. Nej, men angående det här med att ni har hängt med upp i någonting. Nej, men jag menar, vi har ju en del bostadsrätter i vår portfölj också. Kanske 10% av det vi producerar är bostadsrätter. Och vi fortsätter att sälja dem också. Vi säljer några stycken varje vecka. Jag tror vi sålde drygt 40 bostadsrätter under Q1-an i vår portfölj. Och det tidigare så kunde du sälja liksom ett helt projekt på pappret. Och så funkar det inte nu längre. Och om det kommer tillbaka eller inte, det får vi se. Men jag tycker de projekt som vi har valt att göra bostadsrätter av, de säljs fortfarande, men i en mer lagom takt kan man tycka. Mm. Kan man tänka att ni går stärkta på något sätt ur den här turbulensen och utvecklingen som har varit? Absolut, det tycker jag. Jag tycker dels att vi har kunnat visa att affärsmodellen funkar även när det blåser och att vi fortsätter att leverera bra resultat 2 kvartal i rad nu. Men jag tycker att när vi försöker köpa upp mark för att bygga hyresrätter så tävlar vi ofta med de som vill utveckla bostadsrätter. Så tillgången på mark blir ju enklare när bostadsrättspriserna går ner. Det blir också lättare att föra diskussion med entreprenadbolagen, med byggbolagen och kontrollera de kostnaderna och riskerna. Så det finns absolut fördelar för oss i den här marknaden. Mm-hmm. Och om ni får sätta upp ett best case scenario, var står ni om vi säger om 5 år? 5 år? Jag skulle väl tro att vi... Eller jag hoppas att vi ligger på Nasdaq och är på mest omsatta nivån. Att vi taktar på i en högre takt än vad vi gör idag. Men att vi har en stabil och fungerande modell och att det kommer ut projekt på mer löpande bandprincip än vad det har varit historiskt. Där vi har gått lite upp och ner. Det är min förhoppning. Stabilisering uppåt. Mm. Ja, har du någon tanke? Nej, men jag hoppas väl att marknaden ser oss som en av de stora etablerade spelarna inom den här branschen. Och att vi har en väldigt, väldigt fin portfölj med byggrätter där vi kan liksom producera de här 3000. Eller målet kanske har skruvats upp rejält om 5 år. Men att vi liksom under en lång tid framöver kommer kunna leverera bra bostäder för människor i Sverige. Och bra avkastning till alla våra ägare. Ja, det var väldigt fint ställe att avrunda. Då tackar jag er så jättemycket, Magnolia. Tack. Tack så mycket. Ja, och jag